Det går bra. Det är bara att komma. Din kommer att fastna lite mer på grund av fenan. Men det är bara att paddla på. Om det krisar så ta tag med händerna i vassen. Var det så här du såg framför dig kajakturen idag? Aha. Thank you for watching. If you like this video, please like and subscribe in order to help others find the information on this channel. Stay safe out there, and happy paddles!